Oui, c'est très... Non, c'est...
Vi hade ju annars en kille som körde ett antal befinnet för en bit innan. Vi skulle spänna. Ja, 20 minuter. Nej, den här killen, han har gått rätt mycket med oss. Jag missade det här. Kommer du ihåg när Gurra kände sig? Thank you.
Russia, the main thing. Что там вообще?